Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den underbart dåliga filmen Blå måndag. Det här är en film med en gedigen rollista. Eva Röse, Göran Gillinger, Jonas Karlsson, Göran Forsmark, Jan Mybrand och Jens Hultén. Alla etablerade skådespelare. Men ändå är den så gott som bortglömd. DVD:n finns typ inte att få tag i längre. Den har väldigt få recensioner på IMDb och ett katastrofalt snittbetyg på 1,6. Det känns som en film som alla inblandade helst vill glömma. Så idag ska vi göra dem en rejäl björntjänst. Enligt omslaget ska detta vara Sveriges sämsta film genom tiderna. Men man ska nu ta det med en nypa salt. Jag har sett många filmer som skulle kunna utses som den sämsta svenska filmen någonsin. Och om den här filmen slår typ The Zombiejäger skulle jag bli imponerad. Så låt oss börja glo på möget. Filmen börjar en helt blå måndag när Göran Gillinger och någon annan snubbe gör inbrott. Snyggt att det är ljust ute i klippet när de bryter sig in utifrån och mörkt ute i nästa. Vi är några sekunder in i filmen och vi har redan ett klaffel. Tydligen har de brytit sig in här för att sno en massa mobiltelefoner. Okej, vad fan är det här för ställe? Det ligger en massa däck överallt och lite senare kan man se en låda där det står Räckel Cheva, alltså Chevrolet. Så det måste ju vara en bilverkstad. Men vilken jävla bilverkstad skulle ha en massa övervakningskameror, en nattvakt med eget kontor och 50 Nokia 3310 på lager i ett jävla plåtskåp? Och om det nu inte ska vara en bilverkstad, varför har de 500 däck som ligger och skräpar? Det sitter en övervakningskamera precis vid dem, men de upptäcker inte den förrän den andra snubben har stått och stirrat rätt in i den som en jävla neandertalare. Vid det laget har vakten redan upptäckt dem och vi är framme vid filmens första fight-scen. Det här är ju fan bara pinsamt att se på. Koreografin är ju fucking skit. Vakten siktar rätt in i dörren och Göran duckar alldeles för vältajmat. I vissa klipp är Göran helt blodig trots att han varken slagit sig eller fått vaktens blod på sig. Vakten spottar ju blod på honom lite senare, men han har blod över hela ansiktet långt innan det. Så var kommer blodet ifrån? Och dessutom, varför väntar vakten så länge på att Göran ska resa sig? Varför blir han skitig på ryggen helt plötsligt? Varför har han ett baseballträ? Så många frågor och vi är inte ens förbi första scenen än. Som grädde på moset dödar den andra snubben vakten med en brandsläckare. Som dock låter mer som en standard svärdljudeffekt. Det här är ju nästan exakt som i Death Academy. Och inte bara mördare. Brandsläckare är ju fan ett vanligare mordvapen än vad man kan tro. Dessutom håller han handen under brandsläckaren när han slår, så han borde ju massakrera sig själv också. Nu kan man ju tro att de snart får polisen efter sig. Det här mordet har ändå spelats in av en övervakningskamera och de hade inga masker på sig. Men nej, det händer inte. Det här får faktiskt inga följder överhuvudtaget och jag har ingen aning om varför. Så det tog verkligen bara 3 minuter innan de förstörde filmens inre logik. Sen bara springer de hela vägen hem och ingen lägger märke till dem. Var detta verkligen deras flyktplan att springa flera kilometer med stöldgodset vid högsta hugg och blod över hela kroppen? När de kommer hem tvättar Göran bort blodet och man ser tydligt att han inte har minsta sår eller skråma. Hans kranvatten måste ju ha magiska helande krafter eller något. Jag är så jävla trött på att hålla på med den här skiten. Hålla på och riskera livet för några futtiga jävla mobiltelefoner. Gillar han säger ett ord i varje rum som han går igenom. Futtiga jävla mobiltelefoner. Grymt stilval. Det här indikerar också att detta inte är första gången de brutit sig in i en lokal, snott mobiltelefoner och sprungit hela vägen hem. Det är ju fan den konstigaste kriminella karriären jag har hört talas om. Kom åka dit! Nej, det kommer vi inte. Jo, det kommer vi. Nej, det kommer vi inte. Varför går du upp i soffan med dina blodiga, smutsiga skor? Varför har du ens på dig dem inomhus? Vi ska sluta med det här småtjafset nu, vi ska göra något annat. Ja, som vad då? Något annat. Vad ska vi göra då? Något annat? Vadå för något? Något annat? Men vadå? Något annat? Vadå för något? Ja, men något annat. Ja, vadå för något? Nästa dag på samma ställe.
Så de bor alltså bara något kvarter från stället de rånade. Ja, vi brukar ju råna ställen långt bort innan så att folk inte skulle veta vilka vi var. Men det blir ju så jävla jobbigt med allt pellande. Så nu har vi börjat råna grannen istället. Roger, vakna. Här, gubben. Du, jag har en present till dig. Oj, vilken present. Inte ens inslagen eller någonting. Mycket kärlek som gick in i den. Lite senare drar han till en loppmarknad och försöker sälja vidare telefonerna och en lyftkran i Lego. Ska det vara någon slags skämt eller vad? Hans enda kunder tycker dock att det är för dyrt. Hur mycket kostar den? 500. Andorra Osan. Den här filmen är från 2001 och då var Nokia 3310 nästan helt ny. Så 500 spänn är fan inte för mycket. Och det är ju ett jävla konstverk. De mjuka vackra linjerna, de djärva designvalen, det himmelska ljudet. För 500 spänn borde man knappt få titta på den. Sen kommer några ungdomar och bara snor alla mobilerna. Och paret stjäl hans Lego-lyftkran. Okej. Okay. Ja men skratta då för fan! Rogge springer efter ungjävlarna, men till ingen nytta. Men herregud, de trillar ju på olika sätt i alla vinklarna. Och snubben han springer in i blir inte ens upprörd. Han bara, jaha. Så nu har de förlorat hela bytet, vilket inte har några som helst konsekvenser för storyn. Så hela den här scenen hade egentligen kunnat skippas. Göran, eller Leo som karaktären heter, blir sen till jobbet hela tiden för att han snor mobiltelefoner på natten. Det här är sjätte gången den här månaden som du är sen. Han jobbar tydligen med att gräva nya tunnlar till tunnelbanan. Det ska föreställa att han borrar, men man ser ju så jävla tydligt att han bara står och skakar maskinen. Borrar nu, ja! Tydligen är han sista man på jobbet och han upptäcker en ritning för tunneln som ligger helt öppet. Och får en idé om att de ska gräva sig in i det här bankvalvet. Sen klipper vi till att han fortfarande är på jobbet. Och sen hoppar vi till lägenheten. Det är fan så mycket bättre än att riskera livet för några futtiga jävla mobiltelefoner. Eller hur? Vad i helvete gör du här inne? Men vad fan händer ens nu? De klipper från att Göran är på kontoret, framåt i tiden till när han jobbar igen, sen direkt till att han är hemma och sen tillbaka till att han är på kontoret första gången igen. Jag är helt jävla lost nu och det är inte ens något konstigt som händer. Det är ju nästan ett achievement att lyckas göra ett så här simpelt händelseförlopp så här jävla förvirrande. Imorgon vill jag att du går till banken. Kolla upp bevakningskameror och sånt. Så han går till kamratpostens bank och försöker se så suspekt ut som möjligt. Jag tycker att den där mannen beter sig konstigt. Ja, no shit. Det enda som är konstigare är Eva Röses hår, som uppenbarligen är en peruk. Eva Röse heter förresten Eva i filmen också, fast med W. Det är alltid så konstigt när en karaktär heter samma som skådespelaren. Det förstör lite illusionen, för det känns hela tiden som om karaktärerna pratar direkt med skådespelaren. Hej Eva Röse, vad tycker du om att vår bank snart kommer att bli rånad? Jag menar, hur jävla svårt hade det varit att döpa henne till Karin eller vad fan som helst? Är du kund här? Nej. Du kanske vill bli? Då var du färdigt. Jag vill träffa dig igen. Exakt! Va? Jag ska ut med min kompis ikväll. Det vore jättekul om du kom. Jag skriver ner adressen här. Okej, okay, hur fan han tar sig från stolen till utanför fönstret på bokstavligen 2 sekunder? Under tiden får vi se att Leo går till någon New Age-psykolog. Varför han är där pallar de dock inte förklara. Går allt som det ska? Ja, hur ska det gå? Hur vill du att det ska gå? Det är frågan vi måste ställa oss, Leo. Det känns verkligen som om någonting har vänt. Du ska veta att det gläder mig. Vad är detta för jävla vinkel? Och vilken del av hans sura sätt att inte svara fick han att tro att ja, här har vi fått till en riktig vändning. Snyggt jobbat av mig. Jag vill inte vara här. Jag är här för att jag måste. Pratar du om den här filmen nu, eller? Sen klipper vi till några ungar som borde omhändertas av socialen direkt. Vad ska det ens föreställa att de äter? Nu har mamma stått och lagat ciggsoppa, så nu äter de upp, ungjävlar. Eva är tydligen Göran Forsmarks syster, och hans fru verkligen hatar henne. Hon skrämmer ungarna. Fan äcklig. Och sen kan hon köpa en normal peruk. Det sista är ju legit. Det är ju en värdelös peruk. Om inte... Oh, fuck. Det var cancer.
Ja, när var det skämtet förstört? Man undrar ju dock hur de gjort det här. För vad är egentligen mest sannolikt? Att Eva Röse rakade håret för fucking Blå måndag? Eller att den här skitfilmen hade ett så orimligt bra makeup-team att de fick till en så här bra ballcap? Inget av det känns särskilt troligt. Så slutsatsen är, den här filmen har aldrig funnits. Det går inte. Ja, eftersom att hon ändå inte har något att leva för bestämmer hon sig för att gå på dejt med creepet som snokade på hennes jobb. Ja, kan väl lika gärna bli mördad i en gränd ikväll. Jag har inget bättre för mig. Tagga ner lite moskljudeffekterna va? Och borde inte det här få henne till att vilja stanna hemma? Åh nej, en åskstorm! Ha, perfekt tillfälle att gå ut och gå en runda. När Eva kommer till baren blir vi introducerade till två nya karaktärer som kommer få alldeles för mycket screentime. Mafiabossen José och hans flickvän Anki som vill öppna någon jävla affär. Oh, hej, förlåt, vi är sena. Hej, Leo. Hej, Eva. Leo, fan, hej, hur är läget? Gillar hur mafiabossen inte alls lägger märke till Leo förrän det är hans tur att hälsa. Har ni checkat? Fan, bra, då kan vi checka tillsammans. Sicken romantisk första dejt. Ja, det var bara vi två och min polare och mafiabossen och hans tjej. Jag kommer aldrig glömma det. Anki sticker dock direkt när José säger att hon kan stå på loppis istället för att ha en egen butik. Så José försöker få Rogge att ta över det jobbet. Om du vill, du kan sälja skinnjackor åt mig på loppis. Provisionen 10 per jacka. Vänta, vad fan hände med Leo och Eva? Teleporterades de bort, blev de uppstrålade av aliens? Är det här domedagen när de två sugs upp till himlen men Rogge och José är dömda till evigt lidande? Nej, de gick till baren. Men det finns inte en enda bild där man får se att de går iväg eller hör att de reser sig. Och trots att Rogge borde sett det hända så märker han ingenting. Det där händer ju bara inte i verkligheten. Så efter bara någon minut har Leo snott hans tjej. De vill ju tvinga fram ett triangeldrama nu, men detta är ju krystat så in i helvete. Leo vet ju att Eva är på dejt med Rogge och ändå bara börjar han flirta med henne direkt. Vad är han för jävla vän? Att Eva gör det är ju mer förståeligt, för hennes dejt visar sig vara ett jävla psykfall som ignorerar henne och bara stirrar ner i bordet. Men fortfarande, 5 minuter efter de träffats, börjar hon hänga med hans polare istället. Vem fan gör så? Så efter den mest awkward första dejten som fångats på film, följer Eva med grabbarna hem. Varför gör du det, människa? Vad under den här dejten fick du att tänka, oh, det här vill jag ha mer av? Alltså de här jävla ljudeffekterna, det får det till att kännas mer som ett spökslott i en cheesy skräckfilm än någons faktiska hem. En snygg detalj är dock den här lappen där det står OBS! Lås dörren! Det kanske är ägaren som skrivit det till filmteamet. De som var här och filmade Beck-filmen förra veckan, de låste fan aldrig dörren efter sig. Han Peter Haber, jag tror fan inte han vet vad ett lås är för något. Man ser förresten senare att de har 4 lås på dörren. Man kan aldrig vara för säker. Nästa vecka ska jag ta bort dörren och bara ha ett stort lås här istället. Tänkte göra lite te. Vill du ha? Eva, ska du ha socker eller mjölk? Så vänta, har Rogge fortfarande inte fattat vad som händer? Och varför hänger Eva med hem för att ligga med Leo när snubben som egentligen bjöd ut henne på dejt kommer vara i rummet bredvid? Och Leo försöker smyga med detta som om Rogge inte skulle upptäcka det. Det här blir ju fan bara konstigare och konstigare. Men när Leo får veta att Eva har cancer så vill han inte ha sex med henne längre. Ska du gå och lägga oss då? Nu måste vi sova eller något. Alltså du, jag vill nog inte knulla alltså. Man vill ju inte riskera att få cancer i underlivet liksom. Du får gärna sova över, men då får du ligga typ där borta. Åtminstone 10 meter från min säng. Där kan du lägga madrassen. Och du, lägg någonting för munnen också. Jag har hört att det kan smitta via luften. Nästa morgon bara lämnar han Eva och sticker till jobbet. Vad är det där för grönt ljus? Jag har en hemlig låda på jobbet där jag brukar kolla på Shrek. Nej, han kopierar bara ritningarna till tunneln med kopiatorlocket öppet. Leo! Första gången jag ser dig jobba över. När du upptäckte honom på kontoret innan så var han också där på övertid. Så nej, det är det inte. Du har varit här inne idag, va? Han kom ju ut från kontoret precis när du kom, så ja, uppenbarligen. Någon jävel har brutit sig in i skåpet. Det jamkattet är ju fan legendariskt dåligt. Någon jävel har brutit sig in i skåpet. Chefen har kommit på honom, så Leo dödar honom med en spikpistol. Stor. Ja, den här scenen kan ju bara fara åt helvete. Även om han blir skjuten med en spikpistol på så nära håll så sprutar det inte så där mycket blod. Här ser det ut som att hela hans hals slits upp. Dessutom så reagerar han på att han blir skjuten innan Leo ens skjutit.
och blodet i slutet kommer klart och tydligt inte från hans kropp. Så nu har de mördat ännu en person och Leo har lämnat fingeravtryck på mordvapnet. Polisen borde ha ett helt berg med bevis nu, men återigen får det här absolut noll konsekvenser. Hela den här filmen är ju snart ett enda stort plot hole. Samtidigt så är det fortfarande morgon. Kan man ta lite kaffe? Fast om han jobbar dagtid, vilket allting tyder på, så borde det väl vara kväll nu. Varför skulle han annars blivit sen till jobbet när han stal mobiler på natten innan? Jaja, så det är fortfarande morgon och Eva försöker snacka med Rogge och det slutar med att hon tröstar honom och Rogge försöker hångla upp henne. Återigen, ni träffades igår och allt som hänt sedan dess har varit helt jävla sabbat, så varför ska vi köpa att ni gillar varandra? Om det nu är det ska föreställa, för Eva ser sjukt tveksam ut till om hon vill vara där överhuvudtaget. Leo försöker ringa hem, men Rogge svarar inte, så han ringer HC istället. Amen, kom igen, kan de göra det mer uppenbart? Man ser ju klart och tydligt att det är ett lik de bär på. Det är mitt på ljusa dagen och det är fullt med bilar som kör i bakgrunden. Det här är ju bara ett steg ifrån. Titta inte hit, det är bara liket av en snubbe jag mördat. Inget att se här! Idiotin slutar inte där heller, utan de kör ut liket till Leos lägenhet, återigen mitt på ljusa dagen, och bär upp det för alla trappor utan att bli upptäckta. Den här filmen har inte bara hoppat över en haj nu, den springer fan hajhäcklöpning. Under tiden går Rogge och Eva på bio och det verkar som att Eva börjar gilla honom på riktigt nu. Alltså jag fattar verkligen noll av den här kärlekshistorien. De går dessutom på matiné, för det är ju så jävla romantiskt. Vill du gå och se en skitdålig film till reducerat pris med mig? Vad fan har du varit? Vart på bio? Roger, jag har försökt få tag på dig hela dagen. Ni kanske skulle spara att någon av mobilerna ni snodde innan. Om vi ändå bara hade någonting som man kunde ringa med. Ja, som man kunde ta med sig när man gick iväg. Men då plötsligt kommer psykologen dit. Vad du ser förvånad ut. Kommer du inte ihåg att jag skulle komma på hembesök? Va? Nej. Ja, då ses vi om 2 veckor då, Leo. Och sen framöver så är det nog dags för ett hembesök. Okej, så hon sa det på ett ställe där det knappt hördes och det skulle vi komma ihåg. Dessutom, han var psykologen samma dag som Rogge bjöd ut Eva på dejt. De gick till baren samma kväll och detta är dagen efteråt. Så det har fan inte gått flera veckor sedan den där scenen. Är det här man hänger av sig ytterkläderna? Hon blev skjuten i huvudet och trillar lugnt och stilla åt sidan. Det är ju så det funkar ju. Men deras granne Jonas Karlsson har hört allt. Jag ringer polisen. Vet du vad klockan är egentligen? Vi är faktiskt några här som försöker sova, va? Och då vill inte vi bli väckta av tvn. Okej, det finns så sjukt mycket som är dumt här. 1. Tror han på riktigt att 2 så höga skott är från en film på tv? 2. Ser han inte det stora tydliga blodspåret när han tittar ner på golvet? Och 3. Vad fan är klockan här? Rogge och Eva har precis varit på eftermiddagsbio, vilket tyder på att det är tidig kväll. Leo jobbade övertid, vilket tyder på att det borde vara sen kväll eller natt. När de bar ut liket för en stund sedan var det mitt på dagen och psykologen kommer på hembesök, vilket tyder på att det är under vanlig arbetstid. Men grannen blir ju arg för att han försöker sova, så då borde det vara natt. Ifall han inte jobbar natt, för då borde det istället vara tidig morgon eller mitt på dagen. Så det täcker ju i princip alla dygnets 24 timmar, alltså hur fan ska ni ha det? Har jag gjort nu? Sen slår de ner Eva och förhör henne för att se ifall de ska döda henne. Var jobbar du någonstans? Jag frågar Roger, han vet det. Han var ju där igår. Jobbar på banken. Den där jävla idiot! Du måste mylla henne, hon vet vem jag... Vi är trötta nu. Låt Eva ringa sin bror så tar vi tag i det här imorgon, okej? Okay? Ja, låt henne ringa och berätta att hon blivit fucking kidnappad. Skitbra idé! För att inte bli mördad bestämmer sig Eva för att hjälpa grabbarna göra sig av med liken. Min bror Thomas jobbar på en charkuterifabrik. Japp, de ska mala ner dem i en köttfabrik. Är det verkligen det mest praktiska sättet att lösa det här problemet på? Senare i filmen använder de syra för att smälta ett golv och det hade de ju kunnat använda nu också. Så vad är det som gör att de inte har tillgång till det i just den här scenen? Men då plötsligt blir de upptäckta. Hallå, är du ny här? Det här, det är uppklampen. Men han måste väl få fan se handen, lakanet. Hur kan han se de här tjommarna och tänka, ja, inget konstigt här. Så de dumpar liket med kläder, lakan, ben och hår och allt in i en maskin och ut kommer perfekta köttstrimlor. Skulle inte tro det, va?
Samtidigt släpper Leo lös Eva. Litar du på mig nu? Jag behöver inte lita på dig. Dörren är låst inifrån. Ah, okej. Okay. Så med andra ord kan hon alltså öppna den inifrån. Alltså för helvete. Mitt i alla mord- och bankrånsplaner har Leo hunnit få en ny psykolog. Och nu kommer han på hembesök av ingen jävla anledning. Och trots att han tydligt misstänker att Leo mördade sin förra psykolog och att han ser tydliga tecken på att Eva hålls där mot sin vilja, så bara skiter han i det. Ja, det är Rogers. Ah, okej. Okay. Ja, men då är det ju inget konstigt. Och egentligen, den förra psykologen försvann ju när hon var på hembesök hos Leo, så det borde ju leda polisen direkt till honom. Men det verkar inte finnas några poliser i det här universumet, så det får såklart inga konsekvenser. Sen kommer Roger och José dit. Jag heter jag. José. Ska ta och gå. Men han kom ju hit precis nyss. Han hann ju bara in och sätta sig i soffan. Alltså, va? Så ja, psykologen bara drar. Du skulle ha myllat henne direkt. Vänta åtminstone till efter bankrånet. Tror inte ni att jag fattar vad ni håller på med? Du var inte direkt smidig när du kom in på banken. Och får inte tala om alla jävla lik. Jag vet nu vad ni gör. Ni håller på att mörda folk. Ha mig lurar han inte. Och förresten, vad menar hon med? Du var inte direkt smidig när du kom in på banken. I den scenen sa hon ju att han såg ut som vilken kund som helst. Jag tycker han beter sig som en typisk kund. Så tyckte hon egentligen att han såg skum ut, men sa inget till sin chef. Det är ju som att hon var in on the game redan då och försöker lura honom. Men detta hände ju innan hon ens kände till kuppen, så det kan det ju inte vara. Alltså varje plotthål har ju ett till litet plotthål i sig, som i sin tur har ännu ett plotthål i sig, och sen ett till och sen ett till, och det tar liksom aldrig slut. Men Eva har bestämt sig för att hjälpa dem. Jävligt oklart varför. En gång i veckan samlar vi på banken ihop alla kontanter för vidare transport till huvudkontoret. Jag kan ta reda på när detta sker, om ni låter mig vara med. Så nu bara litar de på henne och låter henne gå till jobbet igen, utan någon som helst garanti för att hon inte bara kommer gå direkt till polisen. Jag börjar på riktigt tro att det inte finns några poliser i den här världen. Ja, Eva. Ser ut som du blir sist. Ses imorgon. Efter att ha letat i flera sekunder hittar hon ett papper där det står exakt när värdetransporten ska vara. Men hur kan det vara ett så perfekt avrundat belopp egentligen? Har de inte ett enda mynt på den här banken? Nej men Eva, vad gör du för någonting? Jag har väntat på dig. Alltså vad fan är det som händer nu? Alldeles nyss var det kväll och chefen gick ifrån jobbet. Och ett ögonblick senare är det morgon och chefen är tillbaka. Ska du föreställa att Eva stått där och stirrat i pärmen hela jävla natten, eller vad fan har ni tänkt? Men eftersom att hon hånglar lite med honom så glömmer han direkt hur jävla konstig och korkad situationen är. Samtidigt sitter Rogge och klipper tånaglarna, och när Eva kommer tillbaka sitter han och skiter. Hallå, vilken dag blev det? Varför? Alltså bara varför är det här med i filmen? Av någon anledning så vill José ha med sin flickvän på kuppen. Jag och Anki ska faktiskt förlova oss. Och därför måste hon vara med och råna banken. Ha? Det är för fan inte fel på borren! Det är fel på dig! Okej, okay, så inte nog med att hon ska vara med. Deras plan inkluderar att hela gänget ska vara på Leos arbetsplats och borra sig till bankvalvet. Och ingen av dem som faktiskt jobbar där märker något. Först försvinner chefen och nu är det några random som borrar sig in mot ett bankvalv. Inget konstigt här! Ge mig en chans. Ska jag ge henne en chans? Jag sa ju för fan till henne förut att hon skulle skjuta grus istället! Eva gick verkligen från att vara det rädda offret till evil mastermind på en minut. På väg tillbaka stöter de på psykologen. Så vadå, han följt efter dem och sen bara stannat flera hundra meter ifrån dem och väntat? Vi skulle hjälpa Leo att jobba över för att vi ska gå på bio sen. Tyst, Roger. Sämsta bortförklaringen jag hört någonsin. Vem som helst fattar ju vad fan ni håller på med. Ja, vem som helst utom polisen. Psykologen vill av någon jävla anledning också vara med på kuppen. Och ifall de inte går med på det har han ett trumfkort. Jag har i ett brev grundligt förklarat vem som har tagit död på mig och varför. José, ta ner vapen. Ja, då finns det ännu en karaktär vi inte blir av med. För det var ju vad storyn behövde. Fler skitdåliga bikaraktärer. Sen planerar de stöten. Fast det har de väl redan gjort. De har ju redan börjat gräva tunneln till va? José, är du inte färdig snart? Ja, jag kommer! Men vad fan, det här är andra gången vi får se någon sitta och skita i filmen. Varför behöver vi se det? Sen går Eva till cancervården. För ja, just det, hon har ju cancer. Enda sättet det påverkat henne hittills är att hon inte har hår. Man blir ju jävligt orkeslös av cellgiftsbehandling, men det har inte verkat som att hon är. Jag sa ju för fan till henne förut att hon skulle skjuta grus istället! Cancern kanske märkte att hon blivit helt psycho och kröp ihop och dog. Hur är det annars?
Jag dör långsamt av att cancern äter upp mig inifrån. Men annars är det bra. Sen är de tillbaka i tunneln. Jag ser inte problemet. Det beror på att du är problemet. Det här är ju för fan absurt. Jag går. Du går ingenstans. Har du glömt brevet, José? Nej, det var inte videon som slutade buffra. De klipper på riktigt till en stillbild på José. Alltså, det är fucking patetiskt. Sen kommer filmens största clusterfuck. Håll hårt i era IQ-poäng för nu blir det en jävla tornado av dumhet. Jävla brev. Jag mular honom! Herregud, var ska jag ens börja? 1. Detta kommer från ingen fucking stans. Och det händer bara för att de inte kom på något bättre sätt att bli av med karaktärerna på. 2. Varför fumlar psykologen så jävla länge efter vapnet? 3. Varför skjuter inte José honom medan han försöker få fram sitt vapen? 4. José har inte använt sin pistol tidigare i scenen, så det finns ju ingen anledning att hans skott skulle vara slut, förutom då att forcera fram mer spänning. 5. Hur kan psykologen missa varenda jävla skott? 6. Varför rädda Rogge psykologen genom att skjuta José? Han är ju inte involverad i det här alls. 7. Att psykologen har ett utpressningsbrev var ju hela anledningen till att José inte sköt honom första gången de sätter på honom ner i tunneln. Och nu verkar det som att han totalt glömt bort att det existerar. 8. Anki reagerar inte alls på att hennes fästman och den hon flörtat med de senaste dagarna försöker döda varandra. Hon ser bara uttråkad ut. 9. Leo gör inget för att stoppa José trots att han vet vilka följder det får ifall psykologen dör. 10. Man ser astydligt att skottet mot Anki inte träffar henne utan träffar väggen bakom henne. Men ändå ska vi köpa att hon dör av det. 11. Om både José och Anki ändå skulle dö i en så här korkad sten, kunde det inte bara skitit i att ha med dem från början? Det är inte som att de fucking tillför någonting. Och 12. Kan inte de andra också skjuta sig själva när de ändå håller på? Så nu fucking malar de ner José och Anki till köttfärs med kläder och klackskor och allt. Jag börjar fan få slut på sätt att säga att det här är korkat. Men det är det. Så jävla korkat. Och för att de ska kunna bli av med psykologen sticker Rogge till hans kontor för att sno utpressningsbrevet innan någon hinner läsa det. Det där skulle verkligen föreställa att han puttar ut henne. Ingen fucking köper det. Så nu ska de döda psykologen, men han har ett paraply! Backa! Backa för helvete! Han flyr in på toaletten, låser inte dörren och sen sitter han i duschen och stirrar rätt in i ett hörn. Vad exakt var hans plan här? Jävlar vad snyggt och dramatiskt det där blev. Särskilt att man ser att det är 3 olika tagningar ni klippt ihop. Bra jobbat! Roger börjar tvivla på om det är en bra plan, så Leo slår honom i ansiktet lite. Alltså, vad är det ens vi kollar på? Medan Eva får veta att cancern försvunnit så tar grabbarna sig ett snack om vad de ska göra med henne. Efter rånet måste vi göra oss av med henne, förstår du? De plockar fram varenda vapen och kula de har. Och nu är Eva inte längre med och planerar av någon jävla anledning. Utan sitter och lyssnar på Rogges Walkman. Det finns en förklaring till det här och den är skitkorkad. Men vi kommer till det senare. Nu är det till slut dags för rådet, som enligt planeringen ska kräva 6 personer för att genomföra, men de bara kör trots att de nu är 3. De kör upp med sin läskiga van precis bredvid banken och stirrar rakt in genom fönstret. Hon är på plats. Redan här borde de ju ha avslöjat sig, men nej, såklart inte. De går in helt omaskerade och skjuter sönder stället. Det här är ett rån! Så rör skjuta skallen av! Det märks att det här är scenen de lagt mest kraft på att få till, men ändå är allt helt jävla off. Personalen reagerar knappt på att de börjar skrika och skjuta upp i taket, och dessutom, Leo och Rogge har suttit och planerat det här under hela filmen. Var det här det bästa ni kunde komma på? Vi bara går in och skjuter och så tar vi pengarna. Ja, Leo tvingar chefen att öppna bankvalvet. Rogge, för helvete, ta med en gisslan och kom nu!
Skitbra att de skriker ut vad de heter också, som om det inte räckte med att de inte är maskerade. Men holy shit, det finns tydligen poliser i filmen ändå. De borde dock vara de här idioterna på spåren hur länge som helst, men kul att ni kom till slut. Medan Leo låser in sig i valvet går Rogge apeshit och slaktar typ hela personalen. Den enda han inte dödar är Margot, för Eva skakar lite på huvudet när han är på väg att skjuta henne. Men plötsligt skickar polisen dit ninja-divisionen. Nu ligger de risigt till. Samtidigt använder Leo syra för att fräta bort golvet i bankvalvet, men även om han har en extremt stark syra så är ju golvet säkert en decimeter av solid stål, så det borde ta en evighet att fräta bort. Och vid det laget borde Leo vara död av alla giftiga gaser som har bildats i det här lilla stängda rummet. Eva snor också stålar, men en av hennes kollegor upptäcker henne. Vad gör du för någonting? Alltså jag vill också gråta när jag ser det här, men det kanske inte är riktigt rätt reaktion när man blir skjuten i pannan. Till slut blir Rogge dödad av ninja-divisionen. Och för att verkligen hamra hem hur jävla dramatiskt det är, så visar de det åt två nästan exakt likadana vinklar som de klipper skitsnabbt mellan. Det ser verkligen ut som att de pausade mellan skotten och bara, okej, nu flyttar vi kameran 2 meter åt vänster, nu kan ni börja skjuta igen. Leo kommer hem med bytet, låser alla lås och det första han gör är att sätta sig och lyssna på lite musik. För det skulle man göra ögonblicket efter man rånat en bank. Det är dock inte musik på bandet, utan en inspelning av när han och Rogge pratade om att göra sig av med Eva. Efter rånet måste vi göra oss av med det, förstår du? Okej, så inte nog med att han råkade komma åt rekordknappen som sitter långt ifrån stoppknappen. Eva sätter sig och lyssnar på detta när hon egentligen borde varit med och planerat stöten och spolar tillbaka så hon kunde höra det. Och på grund av det hon hör så förvarnar hon polisen om rånet. Jag tror att de är beväpnade. Skynda er. Men de har ju varit tydliga med att de tänker döda henne ända från början. Du skulle ha myllat henne direkt. Vänta åtminstone till efter bankrånet. Så varför fick just detta henne att ändra sig? Alltså den här twisten fucking suger ju. Fan, det där är ju mardrömmen. Man kommer hem och så bara står det en bunke ninjor och väntar på henne i vardagsrummet. Vilka till att springa på dem? Precis, fatta snabba de är ju. Så ja, det har stått en massa ninjor i hans vardagsrum under hela den här scenen. De rörde sig inte en millimeter medan han kom in, låste alla lås, stod och tvekade om han skulle lyssna på lite musik, lyssnade på bandet och tog av sig hörlurarna. Och sen, som om de visste att han tagit av sig lurarna nu, så laddar en av dem sitt gevär. Och han går dit för att undersöka istället för att tänka, shit, någon med ett gevär i lägenheten, jag borde nog kanske fly. Den som skrev det här måste fan ha sprängt varenda blodkärl i kroppen med tanke på hur hårt de måste krystat för att få fram det här. Så Leo dör. Och Eva är den enda som överlever. Och Margot också. Vilken tur. Får jag åka hem? Stark insats. Eva har nu massa cash och ingen cancer. Hon sticker utomlands, hyr en manlig prostituerare som skivar melon åt henne, växer ut håret och sen är eländet äntligen slut. Så det där var Blå måndag. Jag skulle inte säga att detta är den sämsta svenska filmen jag sett, men den är bland de konstigaste. Och då har jag inte ens visat allt. Det finns ett par scener som inte leder någonvart som jag skippade, och de är riktigt jävla skumma. Som när Roger drömmer mardrömmar efter att de dödat Anke H.C. Eller när han dödar grannen och kollar på TV med liket. Hade ju varit roligare ifall de kom in, såg scenen och bara, ja, de ligger och myser, så gulligt. Filmens största problem är dock att den är jävligt förvirrande. Det finns så många tillfällen då Leo och Rogge rimligen borde ha åkt fast, men det händer inte och det kommer aldrig någon förklaring. Alla karaktärer är också sjukt oklara, och allra värst är det med Rogge och Eva. Rogge känns som att han är psykiskt instabil redan första gången man ser honom, men samtidigt försöker de göra en grej av att han är normal i början och blir mer och mer galen på grund av allt de går igenom. Så där nådde de inte riktigt hela vägen. De tog ett steg fram, faceplantade och sen blev de liggande där.
Det är också väldigt otydligt vad fan Evas motivation är. Ibland verkar det som att hon inte bryr sig så mycket om sitt liv och tänker, jag kommer ändå dö av cancer när som helst. Fuck allt, jag kan lika gärna råna en bank. Men i scenen där hon går över på killarnas sida första gången känns det mer som att hon gör det för att hon inte vill bli dödad. Så hur fan ska ni ha det? Är hon rädd om sitt liv eller skiter hon i allt? Det här är ju raka motsatserna till varandra och man vet inte vad de har tänkt sig. Jag är till och med osäker på om det är en film som är så dålig att den blir bra. Första gången var den fan skittråkig att titta på, men ju mer man kollar, desto fler lager av skit inser man att den har. Den blir ju dock aldrig så underhållande dålig som The Room eller Daniel Lemmesäres filmer kan bli, så om ni lyckas få tag i den får ni se den på egen risk. Men Jan Johansson har varit med och gjort låten som spelas i slutet, så filmen får 10 av 10. Fattar ni varför hon har bakgrunden? Det är för att det är blå måndag ju. Stark insats. Det var en stark insats.